Drivet att hitta nya platser som ger stor fisk finns hos alla fiskare. Det är alltid grönare i nästa vik eller lite längre nedströms. De senaste 8 dagarna har jag gjort 5 pass på olika ställen. Vädret har varierat ordentligt från snöstorm till strålande vårsol. Fisket har varit ordentligt trögt och isen är riktigt, riktigt rutten. Sista passet gav ett tungt hugg som tyvärr slutade med en avskuren lina mot iskanten. Första vändan blev en bomtur. Andra passet gav ett par snipor. Och tredje gången smäller det. Nu är det dags att torka alla prylar och planera.